Nej, ja. Vad gör du? Vad gör du med grusgrepet? Då ska vi ta och testa lite skrämmande hinder. Och mamma tänker att jag ska vara med som stöd. Det är Viola som ska lära sig. Och det är ju Facebook och Halloween-utmaningen som vi ska börja med. Så vi börjar fuskträna lite i stallet. Så tror jag inte att Tinka tycker den här är så läskig. Men kanske Viola. Hej, vad gör du? Vad läskig du tycker att det är. Ta ut dem en gång igen och posta. Det är det.
kör vi. Sista vi. Vem? Det är det här. Åh, vad du håller på. Det är långt ner. Thank you.
tycker inte om spöken. Nej. Jättebra. Dra väl den här läskiga bakom oss då. Pia Davidsson och Viola, 1 år och 6 månader, håller på att lära sig livet, och hennes mentor är ju Laura Spett som lär henne allt. Trång passage.
Jätteduktig. Så, alla har klarat det jättebra. Ja. Fantastiskt. Alla har skett sig exemplariskt. Nu har vi kört igenom dem allihopa. Duktigast var lilla Mini. Okej, ni var duktiga allihopa. Så nu ska jag ta avslut här. Så ses vi en annan dag.